Alltså, jag måste tillägga igen då. Det här är världens bästa gitarrist. Jag tror inte det finns en bättre. Han går från Sverige till världen. Sen att han är jävligt dryg och jobbig människa. Då får man surra. Nej. Nej, skojar. Vi ser på att han är väldigt... What do you like? What do you say?